Want to speak real Swedish from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at swedishpod101.com. En man och en kvinna diskuterar layouten av deras företags visitkort. Vilken layout bestämde de sig för? Vi har några nya layouts på företagets visitkort. Vilken tycker du är bäst? Få se. Jag tycker att företagsnamnet ska vara större. Okej, då borde vi ta någon av dessa. Precis. Jag tycker om dessa eftersom företagsnamnet är stort och högst upp. En av dessa har plats för ett foto. Vad tycker du? Jag tycker det gör texten lite för liten. Ja, texten kan bli lite svår att läsa med ett foto. Okej, då tar vi den andra. Vilken layout bestämde de sig för? En man och en kvinna diskuterar layouten av deras företags visitkort. Vilken layout bestämde de sig för? Vi har några nya layouts på företagets visitkort. Vilken tycker du är bäst? Få se. Jag tycker att företagsnamnet ska vara större. Okej, då borde vi ta någon av dessa. Precis. Jag tycker om dessa eftersom företagsnamnet är stort och högst upp. En av dessa har plats för ett foto. Vad tycker du? Jag tycker det gör texten lite för liten. Ja, texten kan bli lite svår att läsa med ett foto. Okej, då tar vi den andra. En man pratar med en kvinna om sitt reseschema. När kommer han hem igen? Du ska resa nästa vecka, ska du inte? Ja, jag åker till London på tisdag. Jag stannar där i 2 nätter. Sen åker du till Paris. Ja, jag åker till Paris på torsdag och stannar där 1 natt och sen åker jag hem igen. Så du kan vara med på mötet på lördag, eller hur? Ja, det kan jag. När kommer han hem igen? En man pratar med en kvinna om sitt reseschema. När kommer han hem igen? Du ska resa nästa vecka, ska du inte? Ja, jag åker till London på tisdag. Jag stannar där i 2 nätter. Sen åker du till Paris. Ja, jag åker till Paris på torsdag och stannar där 1 natt och sen åker jag hem igen. Så du kan vara med på mötet på lördag, eller hur? Ja, det kan jag. En man väljer sin plats på flyget. Var är hans plats? Har ni några platser lediga till flyget imorgon kväll? Ett ögonblick. Är det för ekonomiklass? Ja. Tack för att du väntade. Ja, vi har fortfarande några platser. Åh, bra. Jag skulle vilja ha en plats vid mittgången. Jag är rädd att alla platser vid mittgången är tagna. Jag förstår. Men jag skulle inte vilja sitta i mitten. Skulle du vilja ta en fönsterplats då? Ja, tack. Var är hans plats? En man väljer sin plats på flyget. Var är hans plats? Har ni några platser lediga till flyget imorgon kväll? Ett ögonblick. Är det för ekonomiklass? Ja. Tack för att du väntade. Ja, vi har fortfarande några platser. Åh, bra. Jag skulle vilja ha en plats vid mittgången. Jag är rädd att alla platser vid mittgången är tagna. Jag förstår. Men jag skulle inte vilja sitta i mitten. Skulle du vilja ta en fönsterplats då? Ja, tack. Want to speak real Swedish from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at swedishpod101.com. En manlig och en kvinnlig student kollar efter jobb i platsjournalen.
Vilket jobb ska den kvinnliga studenten söka? Hörru, vad tror du om det här jobbet? Timlönen är ganska hög. Visst, lönen verkar bra, men klarar du verkligen av att dela ut tidningen? Det är klart. Jag är bra på att cykla. Men jag oroar mig över att behöva gå upp tidigt. Den här då? Lönen är inte hög, men du kan arbeta 2 eller 3 dagar i veckan och du börjar arbetet på kvällen. Den här? Som snabbköpskassörska? Ja, det skulle vara bra att jobba efter skolan. Den här på ett café kanske också skulle vara bra? Åh ja, jag älskar det stället. Och det ligger på vägen till skolan. Inte illa va? Vilket ska jag söka? Vilka 2 står emellan? Caféet eller att dela ut tidningen? Alltså lönen för att dela ut tidningen är bra. Okej, jag har bestämt mig. Jag antar att jag får gå upp tidigt. Vilket jobb ska den kvinnliga studenten söka? En manlig och en kvinnlig student kollar efter jobb i platsjournalen. Vilket jobb ska den kvinnliga studenten söka? Hörru, vad tror du om det här jobbet? Timlönen är ganska hög. Visst, lönen verkar bra, men klarar du verkligen av att dela ut tidningen? Det är klart. Jag är bra på att cykla. Men jag oroar mig över att behöva gå upp tidigt. Den här då? Lönen är inte hög, men du kan arbeta 2 eller 3 dagar i veckan och du börjar arbetet på kvällen. Den här? Som snabbköpskassörska? Ja, det skulle vara bra att jobba efter skolan. Den här på ett café kanske också skulle vara bra? Åh ja, jag älskar det stället. Och det ligger på vägen till skolan. Inte illa va? Vilket ska jag söka? Vilka 2 står emellan? Caféet eller att dela ut tidningen? Alltså lönen för att dela ut tidningen är bra. Okej, jag har bestämt mig. Jag antar att jag får gå upp tidigt. En företagsdirektör och hans sekreterare talar i telefon. Vilket dokument ska sekreteraren leverera till säljavdelningen? Hej, kan du göra mig en tjänst? Det finns ett dokument på mitt skrivbord och jag vill att du levererar den till säljavdelningen. Visst, vilket dokument är det? Jag tror det är i det blå kuvertet. Det blåa kuvertet. Det finns 2 blåa kuvert på ditt skrivbord. Ja, just det. Det är ett rött sigill på den högra överkanten av kuvertet. Det med ett grönt sigill är det dokumentet vi delar ut på seminariet. Det med ett rött sigill. Okej, jag hittade det. Bra. Så var snäll och leverera det till säljavdelningen innan 1. Och se till att skicka det direkt till företagsledaren. Du vet vem han är, eller hur? Ja, jag har träffat och pratat med honom flera gånger. Bra. Och kan du leverera det andra kuvertet till HR-avdelningen? Absolut. Vilket dokument ska sekreteraren leverera till säljavdelningen? En företagsdirektör och hans sekreterare talar i telefon. Vilket dokument ska sekreteraren leverera till säljavdelningen? Hej, kan du göra mig en tjänst? Det finns ett dokument på mitt skrivbord och jag vill att du levererar den till säljavdelningen. Visst, vilket dokument är det? Jag tror det är i det blå kuvertet. Det blåa kuvertet. Det finns 2 blåa kuvert på ditt skrivbord. Ja, just det. Det är ett rött sigill på den högra överkanten av kuvertet. Det med ett grönt sigill är det dokumentet vi delar ut på seminariet. Det med ett rött sigill. Okej, jag hittade det. Bra. Så var snäll och leverera det till säljavdelningen innan 1. Och se till att skicka det direkt till företagsledaren. Du vet vem han är, eller hur? Ja, jag har träffat och pratat med honom flera gånger. Bra. Och kan du leverera det andra kuvertet till HR-avdelningen? Absolut. Want to speak real Swedish from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at swedishpod101.com.
En kvinna rapporterar om försäljningen av väskor. Vilken väska var bästsäljande? Här är rapporten om våra damväskor som vi lanserade förra månaden. Först och främst, angående färg, var svart bästsäljande. Svart föll sen av vit och himmelsblå. Gul sålde inte så bra. Så gul sålde inte så bra, nej. Och formen? De större väskorna sålde mer än de små. Väskor du får plats med anteckningsböcker i A4-storlek eller tidningar i var populärast. Okej. Angående handtagen var läder populärare än kedja. Jag förstår. Det verkar som att väskor som passar till en formellare stil säljer mer. Det stämmer. Så jag tycker vi borde använda lugnare färger som beige eller brunt till vår nya kollektion. Okej. Då tar vi beige till den nästa nya färgen. Du kan stoppa produktionen av gula väskor. Okej. Vilken väska var bästsäljande? En kvinna rapporterar om försäljningen av väskor. Vilken väska var bästsäljande? Här är rapporten om våra damväskor som vi lanserade förra månaden. Först och främst, angående färg, var svart bästsäljande. Svart föll sen av vit och himmelsblå. Gul sålde inte så bra. Så gul sålde inte så bra, nej. Och formen? De större väskorna sålde mer än de små. Väskor du får plats med anteckningsböcker i A4-storlek eller tidningar i var populärast. Okej. Angående handtagen var läder populärare än kedja. Jag förstår. Det verkar som att väskor som passar till en formellare stil säljer mer. Det stämmer. Så jag tycker vi borde använda lugnare färger som beige eller brunt till vår nya kollektion. Okej. Då tar vi beige till den nästa nya färgen. Du kan stoppa produktionen av gula väskor. Okej. En manlig och en kvinnlig student pratar medan de tittar på sitt klassschema. Välj den manliga studentens schema för mötesdagen. Vi måste ha ett möte angående vår nästa grupppresentation. Exakt. När är du ledig? Jag kommer till skolan på måndagar, onsdagar och torsdagar. Då fungerar antingen onsdag eller torsdag bra för oss båda, eftersom jag är här på tisdagar, onsdagar och torsdagar. Vad säger som torsdag eftermiddag då? På torsdagar har jag föreläsningar till och med den tredje lektionen. Jag kan efter den tredje lektionens ekonomilektion dock, men sen har jag extra jobb från klockan 5, så jag kommer bara vara tillgänglig i en timme. Det låter lite för kort. Vad säger som onsdag då? Förutom modern historia under den andra lektionen och internationell rätt under den fjärde lektionen är jag ledig. Jag förstår. Jag har asiatisk historia under den tredje lektionen och sen har jag extra jobb på kvällen. Vad säger som att träffas tidigt på morgonen och prata tills innan andra lektionen börjar? Tja, jag är ingen morgonmänniska. Kan vi inte träffas på torsdag då? Jag byter dag på mitt extrajobb. Okej, kom till kafeterian när lektionen är över. Välj den manliga studentens schema för mötesdagen. En manlig och en kvinnlig student pratar medan de tittar på sitt klassschema. Välj den manliga studentens schema för mötesdagen. Vi måste ha ett möte angående vår nästa grupppresentation. Exakt. När är du ledig? Jag kommer till skolan på måndagar, onsdagar och torsdagar. Då fungerar antingen onsdag eller torsdag bra för oss båda, eftersom jag är här på tisdagar, onsdagar och torsdagar. Vad säger som torsdag eftermiddag då? På torsdagar har jag föreläsningar till och med den tredje lektionen.
Jag kan efter den tredje lektionens ekonomilektion dock. Men sen har jag extra jobb från 5, så jag kommer bara vara tillgänglig i 1 timme. Det låter lite för kort. Vad säger som onsdag då? Förutom modern historia under den andra lektionen och internationell rätt under den fjärde lektionen är jag ledig. Jag förstår. Jag har asiatisk historia under den tredje lektionen och sen har jag extra jobb på kvällen. Vad säger som att träffas tidigt på morgonen och prata tills innan andra lektionen börjar? Tja, jag är ingen morgonmänniska. Kan vi inte träffas på torsdag då? Jag byter dag på mitt extrajobb. Okej, kom till kafeterian när lektionen är över.